Ja. Åh, ska jag skära upp eller? Mm. Nej, det är bara min då. Jag vet att du kan ha en liten bit av den. Så. Sen när du öppnar den, då tar man. Okej. Mm. Mm. Har han gått? Mm. Va? Ja. Det är nyttig då. Du vet vad, det är jättenyttigt. Men får du med till gymmet sen då? Nej, jag känner mig lite sjuk. Okej. Ja, men ses då. Vi ses. Okej, men då går jag nu då. Ja. Ja, jag går till lekparken, ja. Jag sätter mig där och chillar och äter godis och lite skit. Ja, men jag kommer dit sen då. Ja. Ja, vi hörs då. Ja, vi ses då. Ja. Ja, nu är jag på väg här. Det är en bit till lekparken, det är typ 20 meter. Det är gräsmatta, det vet jag alla. Jag gärna på gräsmatta. Det är fint. Vem behöver jag hit? Här är det ju, det vet ju alla. Tripp, tripp. Oj, där var det en spotko. Kolla, det var små ungar. Japp, då sätter vi oss här. Och vi väntar lite då. Fan, kom inte. Alltså, bara ligga och slappa. Fan, alltså. Det tog typ 5 minuter att gå hit. Och Mio borde snart vara här, tycker jag. Ja, nu kommer han ju. Gick du bra? Vad fan tror du? Det var jobbigt. Hur fan kom du hit så snabbt? Jag tog en Eva och gick på gräsmattorna. Du vet att det är olagligt, va? Ja, men vad fan. Ungarna sitter och leker på andras gräsmattor. Vad fan, får inte jag gå på dem då? Säger du tjock? Ska vi ta selfie? Säger du tjock? Men ja, fan, ta det lugnt. Varför du är en jävla veritan och sitter här på en jävla morötter till middag, så. Ja, men när, då är det väl lunch då? Lunch? Nu? Mm. Ja, då får du, ja, vad har du köpt då? Du får följa med. Ja, men, ja, då går vi. Åh, jävlar, alltså. Jag är alldeles för tjock. Kom igen, jag ska du inte med till gymmet imorgon? Nej, jag orkar inte. Det är alldeles jobbigt. Då kommer du inte tycka om maten, ja. Jo, all mat är god. Hoppas jag har köpt muffins. Det har du gjort, va, grabben? Ah. Du har köpt muffins. Och kolla, ungarna sitter kvar och leker. Det är bra. Och sitter här huset igen. Okej. Jag hoppas fan inte att din jävla vegetarians mat. Åh, jävlar, jag kommer inte upp. Kommer inte upp! Allvarligt, jag kommer inte upp! Nej, jag var så fattig. Vitaminer! Jag äter inte. Nej. Jag går och gamar, ja. Okej. Nej, men nej, jag är hungrig, jag med. Jag är hungrig, ta det lugnt. Jo, jag är också hungrig. Jo, nej, du får spara lite åt mig, ja. Nej, du. Den där vill jag ha. Nej, vitt nu. Okej, och jag tänker att vitaminer då. Då får du kolla själv. Då kan jag se om en gamer. Får jag det? Vad är det jag gör nu? Vad är det vitaminer? Vad är det vitaminer? Här är det här skiten går inte att äta. Ja, så är du. Ja. Ja, men nu kan du väl gå på gymmet ändå då.
Om när jag kommer hem, då ska du inte vara fetare. Jo. Ja, gå på gymmet. Gå på gymmet. Jag går, ja.